Jag tycker väldigt mycket om att bada. Och vara badhus tycker jag är väldigt fint faktiskt. Att simma och krolla. Volter kanske jag inte. Men annars jag tycker väldigt, väldigt mycket om faktiskt att åka. Inte under huvudet med vatten, men ovanpå simma. Det är roligt. Det är kul att bada tycker jag. Särskilt i badhuset. Mamma, kolla vad jag gör! Så fint så, Carl Philip, du kan så mycket. Carl Philip! Vet att du inte får hänga på linan. Jag tycker att det är väldigt skojigt med simhopp. Det tycker jag är kul. Det är roligt att slipa på hoppet, så att säga. Jag var väldigt imponerad av Ulrika Knape som ung när jag var liten kronprins. Så det är jättekul. Hon var väldigt duktig för att vara kvinna. Inte för att det är fel, alltså inte för att kvinnor är sämre, men ja, det är, eller så när det kommer till sådana saker så ja. Men vad fan, det är kul, det är jävligt kul med kungen, så alltså, jag har en respekt för honom, för att det är liksom, han vågar ju liksom anta utmaningar, hoppa från höga höjder. Han är så rolig, Carl Gustav, för han skojar både på mig och på barnen. Och han, när han klättrar upp, jag tänkte att nu det kommer gå illa, tänkte jag. Men han klarade det så fint. Pappa, ta det lugnt! Gustav, det räckte ut också. Det är så fint där, mamma. Vad säger ni? 28 och 8 och en halv. Det sjunger några glada ungar på Karl Johan. De låter starka och fina som bara ungar kan. Själv är jag bakom lås och bom på mitt hotell. En kväll bak barrikaden, en vanlig kväll. Över mitt huvud svävar en kolsvart gam. I rummet bredvid mitt sjunger en tokig dam. Och jag är trött och tveksam, men ditt röstsång är glad. Om inga ungar funnits så slutar jag. Vibration de s'envoyer sur paillasson, limé, ruiné, vie.
millions de divans qu'elle me dit en passant. I am the king of the divan. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Så skönt
Andra sak med IKEA, det är de här fina påsarna som man alltid får med sig. De är väldigt bra att ha tvätt i. Som jag brukar, eller, nu är det inte jag som tvättar i min familj. Det ska inte sticka under stol. Utan det är en ung tjej som heter Svetlana. Som är jätterar och god. Mysig tjej. Ja, här är det. 6W. Mm. Fast lilla älskling, det ska vara 9M. Det står väl fel? Jag vet. Jag ville bara titta på vad det var på den här. 6W. Kan du inte erkänna att du står vid fel, Carl Gustav? Nej, absolut. Jag skulle hit. Jag skulle kolla här. Jaha, vad är det för namn på den då? Här? Ja, det är Bonde. Lådan Bonde. Mm. Vad bra. Så när du säker att du är nöjd och fin då? Ja, det har jag. Varför kan du inte erkänna att du står vid fel för? För att jag står inte vid fel. Jag vill inte titta vad det var där. Kan jag få göra det någon gång? Jag stänger av min öra för dig om du håller på. Varsågod. Klick, klick, klick jag av. Jag stänger av den. Nu håller jag på. Jag sänker volymen på dig.